Ja, Jörgen, jag kommer faktiskt med en ny Brooks-sko som vi ska prata lite grann om. Kan du gissa vad det är för modell? Kan det vara Glycerin Max? Precis. Ja, Glycerin Max, det är en helt ny sko från Brooks. Har du sprungit någonting i den här? Har du hunnit med? Nej, jag bara stoppar foten i den. Ja. Kändes väldigt spännande. Visst gör den. Ja. Man blev ju, jag blev väldigt förvånad när jag såg den. Liksom. Den ger ju ganska matigt intryck bara vid liksom första looken. Ja, det är ett helt nytt uttryck från Brooks. Mm, det har jag inte sett riktigt förut. Mm. Den här stora loggan och sulan är väldigt spännande. Men du, Björn, du har ju sprungit lite grann. Jag har sprungit ett par mil i den, i alla fall. Har jag hunnit med. Den har precis kommit till oss för att testa. Så att... Det är inget långt test, men lite grann har jag hunnit med att springa. Mm. Och vad är första känslan? Nej, den är väldigt skön. Ja. Överraskande skön. Ja. Alltså inte överraskande för att jag inte hade förväntat mig det. Men det är en väldigt speciell skön känsla liksom, som jag inte hade räknat med. Som jag kanske inte har känt i så många andra skor faktiskt. Nej, vi har ju hört lite så här feedback runt om. Surras lite i löparvärlden om den här skon. Och jag har ju sett att det har varit bra feedback för dem som har haft möjlighet att... prova. Mm. Du sa ju någonting om att du tyckte den var ganska stabil. Det var... upplevs för mig väldigt, väldigt stabil. Mm. Samtidigt så är den förvånansvis lätt för att vara liksom så mycket sko. Och sen är den så väldämpad och ger så liksom poppig känsla. Och det är ju en väldigt svår kombination att få till, tycker jag. Ja, precis. Den väger ju, här i skon väger ju precis under 300 gram. Ja. Och damen på 270, det är ju fantastiskt lätt för att vara så här mycket sko. Precis, och det är ju det, när man ser den så tänker man bara, oh, det här väger liksom. Så man blir extra förvånad när det ger den känslan. Och det är hela 45 mm stack height, så det är mycket under foten här. Ja. Ja. Illegal då? Ja, precis. Man får inte tävla i den om man är elit. Du får tävla i den. Ja, jag får och tävla jag får tävla i den. Ja, exakt. Ja. Det stämmer. Mm. Tittar man under också så är det ju som, den är ju väldigt bred också. Känns det inte klumpigt med det? Nej, det gjorde inte det. Och jag ska säga, jag är lite känslig för när det blir liksom för mycket sko under foten. Att det känns, även om det är hyfsat lätt liksom, att det blir så mycket sko. Men det upplevde jag inte alls här faktiskt. Nej. En grej de har gjort, de har en helt ny mellansula här. Den kallar för DNA Tuned. Mm. Och det speciella här att man har små, det man kan se liksom nästan lite gult i skon. Det är lite mindre celler i den här foamen som är väldigt superkritiskt framtagen. Sen är det lite större celler i ytterdelen där den är lite mjukare. Mm. Lite rolig alltså man brukar ju ofta vara tvärtom, att lite fastare ytterst. Mm. Och här är det liksom lite tvärtom, men hur upplever du det? Nej, det upplevs jättebra, så de har nog hittat någonting där. Mm. Ovandelen då, den... Inget jag tänkte på. Nej. När jag läste om den så blev jag så här, är den lite varm eller? Men det upplevde jag inte när jag sprang. Liksom. Nej, de kallar det för triple layer air engineered mesh. Ja. Det är liksom... men just så här tre lager liksom. Ja, skulle kunna bli tjockt. Ja, men det upplevs inte så faktiskt. Nej, det tycker inte jag heller. Man kände känslan. Så att det ska bli spännande att springa lite mer in här. Mm. Glycerin Max hittar ni på löplabbet från 1 oktober.